God morgon och välkommen till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle göra en liten vlogg. Jag har inte vloggat på, jag vet inte ens när har jag gjort det sista året. Kanske typ i början av året någon gång. Men det är i alla fall väldigt, väldigt länge sedan. Jo, jag vloggade väl lite när vi flyttade, eller? Det gjorde jag väl ändå. Jag tror det. Men hur som helst var det väldigt, väldigt länge sedan som jag vloggade. Och idag bara kände jag så här. Jag såg vloggkameran när jag reste mig. Och bara, det kunde vara kul. Så nu kör vi. Idag är det lördag. Det är den 16 november om jag inte missminner mig. Och jag har ledig helg. Jag är ledig idag och imorgon. Men jag råkade, eller jag gjorde det med flit för att jag kände att jag orkade. Jag råkade dubbelbokas lite på jobbet. Och för er som inte vet det så har jag börjat på ett nytt jobb. Jag jobbar numera på Makeup Store här i Göteborg som butikschef. Så dit ska jag sen och stötta upp tjejerna lite nu när det är helg. Och eftersom jag har dubbel- och trippelbokat oss lite grann. Så det ska vi göra, eller det ska jag göra idag. Men jag ska börja med nu att duscha, äta lite, gå ut med Harley, göra mig lite i ordning. Klockan är, nu ska vi se, 09:44. Och jag har varit vaken sedan 7:30 typ. Men jag lägger till sängen bara. Med Harley och Harley vill inte gå upp och så. Och jag är trött. Jag sov typ 11-11,5 timme i natt. Fy fan vad jag behövde det. Alltså verkligen. Jag har jobbat galet på senaste. Men vi pratar mer om det under dagen nu. Nu hoppar jag in i duschen. Och sedan så kan vi prata mer om livet sen. Så, nu har jag duschat. Jag tänkte bara prata om, ni brukar fråga om det ibland. Jag använder fortfarande de här. Nu är de lite blöta då. Alltså Shea, shampoo, balsam. Och så använder jag dem också. Det gör jag nästan varje dusch om jag hinner. Inpackningen också i Shea. Jag testade ju Ida Vargs shampoo, balsam. Värdelöst. Saknade mitt hår direkt med Shean. Så jag har verkligen blivit frälst. Det där är tredje förpackningarna nu, tror jag. Nej. Jag vet inte om det är omgång två eller tre med de där, men jag älskar dem i alla fall. Jag har redan köpt nya som står på hyllan och så får inte så långt tillbaka på det där. Love it. So good. Jag fick på posten i veckan ett litet paket från Lush. Och då fick jag den här. Åh, vad gott det luktar. Det här är Galaxas Shower Gel. Och oh lord, om ni är i närheten av en Lush. Gå och lukta på den här. Luktar så jävla gott. Kolla, den är grön typ. Alltså den är typ neon. Mm, oh sweet lord, baby Jesus. Allt det där luktar helt fantastiskt, så nu luktar jag också. Mm, helt amazing. Jag ska bara skölja av det här nu. Jag ska bara kolla om hunden är vaken. Nej, han ligger fortfarande under täcket i sängen. Han är ju universums tröttaste hund. Om ni inte visste det så håller jag ju på att spela in en video till kanalen. Första delen är redan uppe, där jag använder Skin Citys hudvård. Min hud mår fantastiskt bra. Om ni undrar så har jag tappat en nagel här. Och den här jäveln är av. Jag är så ledsen. Alltså det har gått. Jag tror att jag är inne på vecka 6 eller 7 nu. Kanske. Med naglarna. Och jag har inte hunnit åka till Berina. Så mitt liv suger. Men i alla fall. Jag har hållit på med Skin Citys hudvård nu i 3 veckor. Lite drygt. Och wow. Alltså ni kommer älska den recensionvideon. Allt älskar jag inte. Jag har åsikter om en del saker etc. Men överlag. Sjukt bra grejer. Nu ska jag bara smörja mitt ansikte lite snabbt och sedan så ska jag torka av mig, klä på mig och gå ut med hunden. Det är lite dåligt ljus här, men jag står och väljer en parfym nu. Som ska använda idag. Jag tror att jag ska använda ponnyn, tror jag. Ralph Lauren ponny. Jag vet inte vad den heter riktigt. Det är nummer 2. Den tror jag att jag ska använda. Amazing. Den luktar så jävla gott. Gud vad jag är seg idag, känner jag. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra med mitt liv. Jag har tagit på mig en byxdress. Jag vet inte om ni kommer se den, men det är en byxdress. Här ser ni mitt stökiga rum. Det ska jag ju göra någonting åt ikväll då. Så att, eller under dagen sen. När jag kommer tillbaka från jobbet. Men nu ska jag väcka den där stackars barnet som jag äger. Och sen ska vi gå ut och kissa lite. Jag tänkte att ni skulle få se hur det här rummet ser ut. Och som sagt, jag vet att det är stökigt. Jag är en ganska stökig person. Det vill jag verkligen poängtera. Jag anser att det är för att jag är så kreativ.
Vi använder det som ursäkt. Men jag är en stökig person. Men nu är det väldigt, väldigt stökigt här. Så det ska vi absolut städa idag. Det är planen. Men jag tänkte att ni skulle få se hur det ser ut då. Saker överallt. Ännu mer saker överallt. Där har ni min nya ring light. So nice. Här är det resterna från typ 3 dagar sedan. Stökigt. Kolla bara in i köket. Stökigt, stökigt, stökigt. Och så tänkte ni, men gud vad stökigt det är. Och så tittar man in här, då är det ännu mera stök. Men jag skyller som sagt på att jag har haft helt sjuka jobbveckor. Och varit magsjuk också då. Så vi får se. Ska vi ta reda på Harley, ska vi gå ut och kissa? Man vet aldrig riktigt vart han ligger. Här är barnet. Hello? Det är liksom typ sådär 14 timmar sedan du var ute nu. Är du inte trött? Eller är du inte kissnödig, menar jag? Är du inte kissnödig? Ska vi gå och kissa? Ska vi gå och kissa? Ja! Kom då! Oj, oj, gullig! Oj, oj, oj! Ska vi gå ut och kissa? Ja, äntligen. Äntligen. Puss, puss. Då springer vi och kissar. Lina, spring. Spring, spring. Ja, så långt spring du är. Vädret är så här ute. Och det här är mitt liv nu. Till april typ. Ska vi gå ut, älskling? Snälla, du måste kissa. Kom nu. Kom nu. Men du. Vänta då. Kom, mammas älskling. Då får man bära ut hunden under paraplyt. Och så får man säga att nu måste vi gå och kissa. Vi måste kissa. Även om det regnar. Det här är alltså samma diskussion som vi har. Varje promenad. När det regnar, snöar. Det är inget farligt om det är blött ute. Eller om det typ är snö på marken. Men det är den här diskussionen när det kommer från. Nu går han. Nu ska vi se. Ja, det var ingen mycket den eller. Vi springer över. Oj, spring inte så fort älskling. Så här diskussionen har vi. Oj, vad står det nu för något? Den här diskussionen har vi alltså då varje dag fram till april liksom. Spännande, men nu ska vi gå en liten promenix. Det vill jag säga nu med att nu när vi väl är ute liksom. Alltså det regnar ju nu och nu när han väl går, då är det liksom inga problem. Det är bara det där att han vägrar gå ut i regnet liksom. Och det är inte så kul alltså. Vad vill du, mammas älskling? Vad vill du gosa? Vi har ju gosat hela natten. Mamma måste göra sig i ordning nu. Jag har ätit frukost nu precis. Jag åt bara rester från igår. Orkade inte så. Ja men hoppa upp där. Oj! In i kameran bara. Rakt in i kaklet älskling. Gick det bra? Så nu ska jag måste. Här ska jag ligga ja. Men jag måste gå och göra mig klar Halli. Mamma ska till jobbet. Mamma ska till jobbet. Nu kanske ni känner igen er lite mer. Nu sitter jag i mitt lilla sminkhörna som också är stökigt, obviously. Det här är den pallen som jag brukar referera till att Halle sitter på jämt. Just nu så står han borta bland stöket i soffan och försöker att komma på ett ställe och lägga sig på. Nu måste jag väldigt, väldigt snabbt, för klockan är redan 10:39. Sätta på mig lite smink. Viktigast är basen så att jag ser fräsch ut. Jag är ju bara där för en kurs. Vad är det? Så det är inte hela världen att jag inte har ett full face makeup. Jag ska ju liksom egentligen inte jobba idag. Så jag sätter ner det lite nu och kör lite snabbt. Kom igen, makeup.
Nu är jag lite mer fräsch. Jag la bara lite bas, lite bryn, lite så. Som sagt, jag ska vara så himla lite i butiken idag och jag orkar inte riktigt. Det är ändå lördag, jag skulle ha varit ledig. Det blir bra. No excuses. Så, nu är klockan... oj, vad fort det gick ändå. Nu är klockan 11 när som helst. Det är ett tag kvar innan jag ska åka, så att jag hade hunnit någonting mer om jag vill. Men jag struntar i det, det gör ingenting. Jag tänker att jag kanske börjar att städa lite grann. Bara för att fördriva tiden lite. Innan jag åker. Harley ska få en liten kissrunda också innan vi går. Eller innan jag åker. Men jag är borta så himla lite, det är typ 3 timmar. Så att det är inte så att han behöver rastas en massa. Men jag börjar med i sovrummet och plockar ihop lite kläder och sånt, tror jag. Jag bestämde mig för att plocka ihop all pant. För att jag kom på att jag kan åka panta det, för jag ska handla på vägen hem. Då kan jag lika bra panta, jag har inte stängt kylskåpet, panta det nu innan, för att jag ändå lite tid. Sen ska jag också ta med all pant ifrån jobbet, köpa lite fika till jobbet, lite mjölk och så. Så det tänkte jag göra. Nu har jag packat på all pant. Det var ganska mycket ändå. Så nu ska jag ta skoten och åka och panta. Nu sitter jag på spårvagnen på väg till jobbet. Så det är bra att panta. Det var lite strul med maskinerna som vanligt, men alltid är det något. Men nu har jag i alla fall pantat upp det och nu ska jag åka till jobbet. Jag kommer inte filma någonting på jobbet för butiken är öppen. Så jag visar er sen när jag... vi syns helt enkelt efter jobbet. Så, jag står i torgpassagen. Längst bort här borta så ligger makeup store och min butik. Jag vill inte filma någonting, det har varit folk hela tiden och så. Men praktikanterna sa hej. Nu ska jag... Jag har tagit med mig all pant, men jag insåg att det regnar, så då är det svårt att köra med skoten. Så jag ska gå bort och åka spårvagn hem till Mölndal och åka panta och så, det som är på jobbet. Sen ska jag åka storhandla, så jag tänkte att ni får följa med till butik, eller storhandla, jag ska handla. Och så får ni vara med där. Men det är mycket folk på stan i Göteborg. Där är saluhallen då, så för er som inte vet då, jag står dörr i dörr nu. Men det här är Lush, där är saluhallen och där in liksom ligger min butik. Om ni någon gång vill komma och säga hej. Ja, så är det. Men nu fortsätter jag med resten av min planering. Jag är inne på Lidl nu. Det är en av mina favoritaffärer faktiskt. Speciellt här i Mölndal. Jag tycker att de har en jättefin affärsbutik. Så jag ska handla lite nu. Jag får visa er när jag kommer hem sen vad jag handlar. Om jag hittar något roligt på vägen som jag behöver visa. Kolla vad jag ser. Det är en ny display från CN med smink. Så jag köpte lite nu. Så jag ska ändå testa CN's foundation. Och nu fanns det concealer och det med. Så jag gör en liten video om det, tänkte jag. Så här ser skönhetsavdelningen ut på Lidl. Men kul, det ska vi göra en video på, hörni. Wow. Jag har inte hittat ett skit. Jag är så hungrig nu, jag kan typ inte ens tänka. Men jag har valt lite bröd och så. Det var det jag behövde egentligen, för jag har ingen frukost hemma. Men, ja. Vad i hela friden är det jag ser? Kolla. Det är ampuller från Lidls egna märke. Hyaluron Day Cream. Eye Cream Intensive Gel. Kolla. Är det här permanent? Är det någon som vet? Borde vi testa? Oj då. Aldrig sett innan. Åh, shit. Kliar i fingrarna. Mitt i allt handlande så fick jag avbryta för att de har problem med kassorna på jobbet. Så jag måste åka tillbaka till jobbet nu, tror jag. Jag väntar på ett samtal. Jag tänkte visa er det som jag faktiskt köpte. Bröd, en baguette som jag hade tänkt att äta nu till soppa. Men jag kanske måste åka iväg. Sen köpte jag toastost, vanlig ost. Och sen köpte jag 3 såna här paket med Harleys favoritgodis här. De är så jävla goda, tycker han. Men jag får väl eventuellt åka till jobbet nu då. Och fixa det som är problemos. Så jag får återkomma. Jag ska se här. Jag får återkomma. Med städningen kanske inte blir av idag då. Min enda lediga dag på som inte ens blev ledig idag. Så är det. Men det blir nog bra. Nu slängde jag osten på marken.
Det blir nog bra. Jag får se där om tjejerna behöver lite mer support eller inte. Det är sånt som händer. Nytt kassasystem, ni vet. Åh, vad stökigt är det väl. Jag får panik. Jag kan inte ens sätta ner saker. Här är mitt kylskåp. Jag ska trycka in där lite. Nej, men så vi får se lite hur det blir nu då. Jag får informera er igen när jag fått ordning på livet. Jag glömde att visa det viktigaste. Jag köpte också toapapper. Och sen kom jag på att jag handlade ju smink också ju, som ni kanske vill se. Ni kommer få se den videon så småningom. Jag ska bara hinna med mitt liv. Men jag köpte alltså concealern då som jag pratade om. Och ett utav de nya rougen. Sedan köpte jag också deras nya läppglans. Den här hette 42. Och sedan köpte jag ett läppstift i 45. Så den kommer en specifik video, framförallt med wear test på concealern och foundationen då. Får ni se hur den är och känns. Fortfarande lite kaos på jobbet. Jag sitter och väntar på deras samtal igen svar. Så får vi se om det blir, om jag måste åka tillbaka då. Tråkigt att bara behöva vända igen, men sånt är det ju. Så får vi se hur det blir. Hej mamma och kälkling. Har du haft en bra dag? Jag tror det. Han hade busat lite. Jag hade inte lagt undan en pappersgrej som jag vet att han gillar att leka med, så den hade livet sönder. Men jag får skylla mig själv, för jag vet att han alltid gör det. Eller hur? Åh, vilken gäsp. Åh fy, vad trött. Det har ju blivit sovigt. Vi var utanför dörren i ösregnet och han kissade på första busken och sen bara drog han in, vägrade gå en meter. Så jag hoppas att det slutar regna ikväll sen så att han får gå en lite längre promenad. Jag funderar på om jag ska ta med honom till jobbet nu och när jag åker in. Så han får komma ut lite ändå. Jag får se. Även om det liksom inte blir så mycket gående utan med att han får komma ut lite idag. Mm, jag får se. Vill du ha en godis? Vill du ha en godis? Ja, mamma, det vill jag. Okej. Okay. Ska vi ta en av de nya godisarna? Åh, jag når inte. Det är toapapper. Ska vi ta röd godis? Vill du ha den här? Vill du ha den? Om du vill. Ja, ska vi ta den då? Då sätter vi den. Sitt. Sitt, så. Duktig. Luktar den gott? Jag tror inte han har smakat den här smaken innan. Gud vad skit det är. Undrar, kolla hur mycket hår det är under min tå. Nu ska vi se här. Om jag kommer in i den här någon gång. Han får inte en hel sån här, hörni. Då dör han. Han är ju en liten bovig. Han får lite mindre än en halv, tror jag. Nu ska vi se. Oj, det ser ut som att du kommer dö. Sitt. Vänta. Vänta. Varsågod. Mm. Nom nom, du kan ha lite. Sitt, ligg. Vänta. Mm, varsågod. Ska du krypa? Kryp. Ja, nästan. Duktig. Nära nog, tycker mamma. Nu är det slut. Hej eller, jag sitter väl lite vid datorn nu. Jag ringde, nu har jag äntligen, det har gått typ en 40 minuter typ sen vi pratade med Harley på golvet i köket. Nu har det äntligen löst sig. Så nu klarade sig, så jag behövde inte åka in till stan, det var ju himla skönt faktiskt. De är grymma tjejerna, nu ska jag städa. Det lovade jag ju mig själv att jag skulle göra idag. Har leda bak någonstans och hoppar på saker. Som vanligt. Jag tog en macka bara. Jag köpte en baguette ju. Oj då. Jag köpte en baguette så jag tog en bit av den åt. För att jag inte äter någon lunch. Klockan är 16:20 nu. Vad är det, gubben? Ser ni honom? Jag vet inte vad ni ser. Jag vill ha min uppmärksamhet. Jag ska gosa med honom i 5 minuter till. Och sen ska jag börja städa. Jag ska försöka visa er as I go. Men jag ska börja med att sanera, ni vet. Plocka bort all disk, slänga allt skräp, sortera alla kartonger och plocka upp all tvätt, du vet, sånt här. Och sen faktiskt börja städa ordentligt. Så det blir bra. Jag är i alla fall ledig imorgon, så att jag kommer väl hinna klart då. Nu kommer jag väl inte hinna så mycket som jag hade hoppats idag, eftersom det blev lite senare på jobbet än vad jag tänkte. Och så lite strul nu, mycket på butiken. Ja, men ni hör ju. Vad är det? Nu ska mamma komma och äta upp dig. Kom mammas älskling. Åh, vilken ful hund. Hallå. Vilken ful hund. Oj, oj, oj. Jag tog min näsa.
Du är så ful. Åh, vad illa du luktar i munnen efter den här godisen. Var den gud? Var den gud? Mm. Vad bra. Nu städar vi hållet in. Hej Google, pausa uppspelning. Svart magi hörni. Jag har börjat städa här ganska ordentligt. Mycket grejer börjar försvinna i hallen. Ah, men nu vet jag börjar plocka ordentligt. Men jag började få sån himla huvudvärk nu. Så jag ska ta en huvudvärkstablett. Svara lite på Instagram tänkte jag. Ta det lite lugnt. Min stackars hund sitter här. Kom du! Hopp! Oj vad du kan hoppa högt. Oj vad du kan pushas. Oj vad du kan pushas. Det märks att han är så himla uttråkad. Vi har ju nästan inte varit ute någonting idag. För att han går ju verkligen inte en meter om det regnar. Alltså jag har försökt allting. Så här har det varit sedan dagen vi hämtade honom. Så hösten är ingen rolig för lilla vovän. Men han fan vill inte göra någonting. Men jag ska underhålla honom här inne lite sen. Träna lite, kasta lite boll kanske så. Men jag måste städa undan först. Annars så kan jag inte göra det. Det är ju det målet slutgiltigt är. Så jag ska fortsätta plocka, men jag ska gå och ta en huvudvärkstablett först. För att I am very ont i huvudet känner jag. Jag tror att jag har ett spänningshuvudvärk. Det var mycket på jobbet och sådär. Jag var väldigt trött i morse som ni såg ju. Jag vet så, har jag inte jag en huvudvärkstablett? Jo, jag har det i min väska. Jag ska gå och hämta det. Så ska jag fortsätta städa sen. Så, jag sitter lite i soffan nu. Huvudvärken har inte släppt den. Vad är det efter älskling? Huvudvärken har inte släppt den, men jag tänkte att jag håller på lite till. Nu är typ golvet här inne färdigt. Så nu kan jag snart leka lite med hunden i alla fall, så han får lite uppmärksamhet. Det där som står där kommer stå kvar, det är, nu ska vi se vad ni ser där. Det är återvinning som jag, oj! Vad är du vill ha? Han letar efter något. Benet är det? Ja, okej. Okay. Sorry! Sorry. Så jag sitter och tar lite paus. Jag håller på att titta igenom alla Once Upon a Time. Det är ju typ en sån serie som handlar om typ alla Disney-figurer typ och så. Väldigt bra, tycker jag. Lite småfjantig emellanåt, men bra. Så den har jag tittat på, är på sista säsongen nu. Så har ni några bra tips på serier jag kan börja titta på efter den här är slut? Det borde kanske vi ungefär när ni ser den här vloggen, om allt går som planerat då. Mm, så vi får se. Jag ska börja plocka bort allting som är här i soffan. Det här är ett paket som jag ska skicka iväg. Jag tänkte ikväll, om jag har lite ork kvar, att jag skulle göra i ordning lite fler paket från min stora låda. Jag har ju bestämt att fram till året så ska jag börja tömma allting. Jag har ju alltså två stora plastbackar, och då menar jag stora plastbackar. Alltså större än den som står där uppe som är helt full. Vad blir det då? Där, större än den, helt proppfulla två stycken med grejer som är oöppnade, aldrig använda. Och, eller jag hade två från början, nu har jag ungefär en. Jag har skickat ut, jag räknade häromdagen, nästan 60 paket. Jag tror att, jag vet inte om jag har sträckat falla, men 57 tror jag. Paket, plus kalendrarna då som folk har vunnit. Men det här är ju liksom inte en tävling då, utan det är väl, där väljer jag människor som är aktiva på mina videor, på min Instagram. Så det är liksom inga tävlingar, utan folk som jag tycker förtjänar lite extra kärlek för att de alltid stöttar mig. Och jag tänkte att jag skulle göra i ordning lite sådana paket. Jag har inte köpt några postnordspåsar idag. Men jag kan plocka ihop paketen och så kan jag skicka iväg dem imorgon. Det är ändå lördag, så att, så är det. Det har varit lite problem på mitt ombud. Så för det första så har Hemköp, det jag brukar hämta och lämna paket och så, stängt. Så då har jag börjat gå via ett annat ställe. Och det var lite strul, de hade fel på sitt datasystem. Så att jag var där och lämnade en hel säck typ med kalendrar, vinst och allting. Och de har inte kommit fram, men det är över en, alltså i inspelande stund så är det över en vecka sedan jag skickade dem. Men de skickades igår för att systemet tydligen har legat nere. Jag vet inte, han förklarade bättre när jag ringde då och frågade vad, what up, varför har inte ingen av mina vinster kommit fram, för det är de stora kalendrarna och det. Och då sa han det att vi haft lite problem med systemet, så han kände igen mitt namn då. Eftersom jag heter Gräs så är det lite speciellt ju, så att det kommer man kanske ihåg. Och så, men nu ska de vara skickade, så jag väntar ivrigt på att de ska komma fram så att alla kan få sina kalendrar. Det är ju fortfarande ett tag till 1 december, så att det inte är någon panik, men ändå roligt. Så jag tänkte att vi kan sitta lite med det sen ifall att det är så att jag inte är helt död efter...
Efter att jag har städat klart. Men nu börjar kännas bra. Jag ska fortsätta plocka här inne. Jag vill att sovrummet, toan och vardagsrummet blir klart idag. Köket är kaos, där kommer inte jag ens börja idag. Jag behöver diska allting och sådär. Och jag känner bara, oj, oj, oj. Men jag är ju ledig hela dagen imorgon. Så då tänkte jag att jag kan ta några timmar. Vad får du gjort sen? Så, lång utläggning, men så ser det ut. Okej, här står då återvinningen. Nu börjar vi fint, jag har tänt lite ljus, lite mys, Holly sitter där, städat undan. Det som är där bakom ska fortfarande upp på förrådet eller packas upp, men vi typ lite i tavlor och sånt som ska upp på de här väggarna. Men det har inte blivit av än. Och sen har jag sminkbordet med, men det ska jag göra allra sist, för inte så, ja, jag ska inte filma och sånt idag liksom. Så fint, jag har torkat av, tänt ett litet ljus. Jag har också gjort klart hallen, det där är sopor och en som ska upp på... En kartong som ska upp på vinden. Där är mina jackor som alltid ligger över Hallis bur. Köket låtsas vi inte som. Så nu ska jag köra en snabbis. Jag ska ju torka alla golven och sånt givetvis. Men jag får städa klart först bara. Det där är ingen sexleksak. Det där är en hundleksak. Som Holly älskar. Alla tror ju om det. Att man har sexleksakerna framme liksom. Men... Det är en hund, bebis godis. Här ligger också en ful liten hund. Han är så jätteful. Så nu fortsätter vi. Jag tittar där för fullt. Jag ska gå in på toa nu. Och sen så har jag då lagt alla kläder och sånt som inte ska till tvättkorgen. Har jag lagt på sängen och det där. Så det är bara fortsätta där. Men först, the toilet. Holly, varför är du på tvätten? Det är så typiskt honom. Han kommer bädda ner sig där nu. Och så kommer bara hans små öron sticka upp. Ska dina små öron sticka upp? Färdig. Nu är det fint överallt. Jag har torkat ur hela skåpet och satt in allting. Så den här är ju det som är fullsmockat då. Men just nu använder jag ju bara skinsyrtedelen då. Får väl göra lite rensning. Och lite serum står här också. Här är jag hängt. Där ligger inte handdukar. Jag har torkat allting. Jag har inte torkat de speglarna. Det kanske jag borde göra sen nu. Jag har torkat här, jag har också torkat in i duschen. Där hänger lilla moppgrejen på. Tork. Fint va? Åh, jag är så duktig. Tycker ni inte det? Nu är vi färdiga. Jag har städat här. Där som sagt, den här klädställningen ska jag bort. Backen är med grejer till er. Det där hörnet är blandat grejer. Det är Fredriks, det är smutstvätten. Och det är lite som ska upp på vinden. Där är det rent, där är det rent. Hunden är inte så glad. Jo, han är glad, men han är trött. Han är alltid trött. Så ser det ut. Jag håller på att titta på min nya favorit-youtuber. Det är en youtuber som heter Mixed Makeup. Och hon pratar jättemycket. Hon är sjukt duktig på skincare. Älskar. Så nu är det fint här. Fint här inne. Jag ska öppna upp gardinerna lite och städa lite där. Men det här ska till köket. Här är det fint. Här är det fint. Där är det fortfarande stökigt. Här är det fint. Kartongen ska upp där. Köket är inte fint. Allt är fint. I'm excited. Alltså min nya ring light. It's my baby. Så himla roligt. Så duktig har jag varit. Tycker ni inte det? Jag satt här en stund nu. Och sen så hörde jag inte hunden och tänkte. Ligger han i sängen? Ligger han? Och så bara. Se om ni ser honom. Jag hittade honom inte först. Och sen bara. Där är jag. Det där. Han kom inte där och ropade ingenting. Han ligger där. Så söt. Jag ska gå och värma lite mat nu. Jag kom på att jag har indiskt i kylskåpet. Så jag ska gå och värma det nu. Sen ska vi äta lite. För jag är hungrig. Min highlight är fortfarande papen. Beautiful. Näsan däremot. Not so much. Nu är jag mätt. Så mätt, så mätt. Jag har suttit vid datorn en stund nu. Nu ska jag gå och plocka bort det lilla sminket som jag har på mig. Det är sällan jag har så här lite smink på mig. Det kan vi säga. Nu ska vi se här. Hoppas att ljuset anpassar sig lite. Det är sällan jag har så här lite smink på mig. Men ibland så. I morse var jag så himla trött ju. Ni har ju varit med. Jag behöver inte förklara det för er. Så nu ska jag ta bort sminket. Jag använder ju som sagt Skin Citys hudvård just nu. Så jag behöver inte berätta för er vad jag använder och så. För det har ni väl sett vid det här laget. Jag har både gjort... Ska vi se, jag ska ta bort min ring bara. Jag har gjort både Instagram-videor ju. Så att ni får se produkterna. Och min första video här givetvis på YouTube då.
Så nu har jag tvättat av mig masken, jag har bytt om till min morgonrock, jag har smörjt in kroppen. Jag lever mitt bästa liv. Harley är borta och surar här borta. Jag ska tvinga ut honom på en snart ny promenad som han inte kommer gilla. Men jag tänkte att jag skulle avsluta dagens vlogg här. Jag hoppas att ni tycker det är kul att jag vloggar lite emellanåt. Det kommer att fortsätta vara en skönhetsrelaterad kanal, of course. Men emellanåt känner jag bara för att dela med mig lite mer utav mitt liv. Så jag hoppas att ni är taggade på det. Hoppas att ni tycker det är okej. Glöm inte bort att lämna en tumme upp om ni gillar vloggar. Lämna gärna en kommentar, det hjälper mig supermycket. Tack så mycket för det här. Ha en bra dag. Hej då!